Kör den så tillbaka med en ny video och det är lite shootout commentary. Straffläggning fredag, såklart kör vi med Frölunda. Det har ju hänt en liten nyhet ändå, va? Ohoj! Mursak! Igen. Det har ju hänt lite nyhet. Den största i Sverige i alla fall är ju ändå att Frölunda har kommit ut med sin nya logga som de ska ha till nästa säsong. Och nej, den man måste vara ärlig och säga att den var inte alls bra, kan jag tycka. Det är liksom 2F och så står det väl Frölunda Hockey Club under liksom. Även riktigt, alltså den var inte så vacker. Jag kan slänga upp en bild på den om ni inte har sett den, men det känns väl som alla sett den. Den har varit lite överallt. Kan inte alls på. Den var lite annorlunda. Den var inte så himla snygg. Det är ju typ 2F inom cirkel. Lite så där, kan jag tycka. Flagboard check funkar. Precis, men ni får kommentera vad ni tycker. Men egentligen allt jag har sett från folk som kanske inte är här på Frölunda i alla fall är väl att ingen verkar riktigt tycka om den. Den där, han går ju Anglia, han står bara på en sida och sen står han där, goddammit. Men ja, ni får kommentera vad ni tycker om den nya loggan. Men Frölundas nya loggar, de tunga och går bort från den klassiska indianen. Oj jäklar, den där vi hänger inte med på. Svechnikov lite för snabba handledare. De var ju tvungna att gå bort från den klassiska indianen liksom. Så ja, men det är väl det de kommer ha. Men det känns lite som att gör om ju rätt lite, så känns det som. Men det kommer ju inte hända. Kommer köra med den här nu ett tag i alla fall. Sen får vi se, men ja, så himla vacker var den ju inte. Men sen har ju OS dragit igång nu också. Goddammit. Det är inte lätt att köra SHL-mål sen mot det här NHL-stjärnan. Det är inte lätt inte. Men ja, OS har ju dragit igång nu. Jag tror hockeyn börjar väl typ den 9:e eller sån här. Nej men vad? Jag kunde inte köra framåt! Jag förlorar, ja, vad fan. Nu måste köra en till, det gick inte alls bra. Jag tror hockey för herrarna då. Damerna har redan börjat. Men herrarna börjar väl den 8:e, 9:e tror jag eller sån här. 8:e, 10:e tror jag Sverige spelar. Något sånt där i alla fall. Jag tänkte väl köra en liten video om OS, tänkte jag göra lite så här hockeyvideos om det också, så det blir säkert kul det. Men kommentera vad ni tycker om Frölundas nya logga, sen hoppar vi in i en ny straffläggning. Så där då, hitta en ny Toronto Maple Leafs kör man nu. Jag gör också en liten franchise mode med dem, så är ni intresserade av en liten franchise mode eller game mode, beror på vad man kallar det. Så får ni gärna checka in den, flippen! Oho! Nylander, sätt den direkt. Men ja, sen har ju OS dragit igång nu också, vilket det skulle bli ganska kul ändå. Men jag har ju sett lite, jag tror det var någon Expressen journalist där som hade åkt dit, så hade tydligen testat positivt för corona när han landade i Kina. Och sen blev han typ bortskjutsad till något random hotell och vet knappt när han kommer typ ut, så det känns ju lite sådär. Åh, nej men han gick inte alls på den där. Jag tror han skulle vika över åt kanten, men det gjorde han inte alls. Så det känns lite sådär med corona borta i Peking. Men det har du dragit igång i alla fall. Det skulle bli kul att följa alla möjliga sporter. Det är liksom, det är på OS, det är då man verkligen följer alla såna här märkliga alla sporter. Det är som är roligt, liksom såhär puckelpiss typ. Enda gång man kollar på det är när det är OS liksom. Och då är det jäkligt intressant att kolla på ändå. Det är väl så det är. Det är väl det roliga med OS. Backhand! Jo, det gick in. Jäklar du, den hade inte gått med Frölunda lirarna. Ska vi se om vi kan vinna den här strafflinjen då. Men är ni taggade på OS eller? Kommentera. Jag har ändå fått igång lite tagg. Jag känner inte så himla jättetagg till hockeyn kanske. Det tappades lite när NHL-spelarna försvann. Men alla andra sporten är ju ändå rolig att följa. Liksom skidåkning och allt sånt där. Johnny T, ska vi göra det här då? Flippen! Om jag hade bara glidit förbi han där, då hade det kunnat bli snyggt. Owen Tippett. Ska vi göra flame poke check eller? Det där var ju en dålig positionering av mig. Måste jag väl vara erkänna. Ska vi se här. Jason Spezza alltså. Sätter vi den så har vi en bra chans. Nej men det där var... Ibland vill det sig inte. Fan. Okej. Duclair. Ska vi se då. Rädda vi den, då går det till overtime då. Sudden straffar.
han kunde flippat över mig där riktigt lätt. Men ja. Vi går till sadden straffarna. Riley. Vad ska vi göra här då? Nej men. Åkte jag för länge. Jag åkte baklänges för länge alltså. Ah, fasen. Barkov. Oj. Barkov. Vad ska vi ta på här då? Fly in. Det gick inte. Barkov sätter dit den. Vi förlorar straffläggen nu igen alltså. Ja. Men jag hoppas ni har en bra fredag. Tyckte ni om den här straffläggen, ni får gärna tumma upp den. Kommentera vad ni tycker om Frölundas nya logga. För mig blir det lite så här gör om, gör rätt känner jag lite där. Men ni får kommentera vad ni tycker själva. Och ja, allt det där. Får ni subscribe om ni är nya här. Kolla in med franchise mode om ni är intresserade av det. Sen, ja, det var allt för mig. Hoppas ni har en bra helg. Tack för...